Var det ett skämt? Nej, det är sant. Vadå YouTube-serie? Det här är inte filmat för YouTube. Jo, det är det. Jo. Men varför du måste ju säga men, det? Julia, det är inte tre kameror. Jag sitter bresa med benen och pillar på en snus. Snälla, jag sitter och tar mig på bröstet och äter banan. Det här är vardagsfilosofiska rummet. Nu är det dags för veckans upplaga av vardagsfilosofiska rummet. Kul va Hanna? Du sa innan att du tyckte inte kändes så kul. Du tyckte det var lite tråkiga gäster den här veckan. Nej, men, han ljuger. Ja, det sa du inte. Ljuger. Ja, han ljuger. Nej, jag är så jävla glad. Vi har ju, jag träffade ju Olle för inte alls länge sedan han var med. Du måste presentera dem första. Ja, men jag håller väl okay, för fan. Okay, jag hade ingen aning om att det var din. Backa. Jag backar. Gamla. Olle, gammal är väl du? Nej, jo, men han är äldre än vad han ser ut faktiskt. För ett årtal. Så fort det kommer in andra människor. Vi har haft så trevligt nu i över en timme. Sen när, du, när det kommer in andra människor, då ska du coola dig och förvandlas till 100 kilo ren ondska. Attackera mig direkt. Det är inte så elakt. Men varsågod, varsågod. Okej, okay. Olle var Olle Sarri, skådespelare, senast sedd nu i Snabba Cash, va? Det stämmer. Eller? Ja. Ja, det är väl bara man ska placera honom. Han har ju varit, han har gjort allt. Ja. En applåd kanske till Olle. En applåd för Olle Sarri. Och sen. Oj, nu tänkte jag också. Och sen. Nu jävlar. Med skratt. Äntligen. Äntligen. Kommer du ihåg när vi sågs i Amanda Schulmans vardagsrum? Ja, terrass. Timmar innan Ellegalan 2000 när det nu var. Vilka var där med? Som Hanna skulle gå på. Jag fick komma på fördrink. Jaha, okay. Du skulle, okej. Okay. Nej, men jag var inte bjuden såklart. Nej, men då träffade jag dig första gången. Mm. Och sen fick du en succépodd, Daddy Issues, med Julia Frändfors. Ja. Nu gör du succé i en serie som skådis. Alltså, vad kan du inte, ditt lilla helvete, Julia Lyskova? Så mycket jag inte kan. Okej, okay, nu ska jag läsa ett dilemma. Bra. Då. Har du inte valt ett? Ja, det har jag gjort. Jag har det gjort. Det har du inte. Jo, det har jag. Du har ett barn, vad kul. Inleds det med. Jaha, du har ett barn, vad kul. Ditt barn är i 8-årsåldern och har i över ett år tjatat på dig om att skaffa hundvalp, vilket du också faktiskt är sugen på. Om en vecka fyller barnet år och du har berättat att det kommer komma en mycket speciell födelsedagspresent och ditt barn är alldeles sprängfyllt av förväntan. Men när du väl åker till uppfödaren för att hämta valpen du köpt så märker du att den drabbats av ovanliga både psykiska och fysiska... fysiska sjukdomar. Är det så fel att skratta åt sjuka djur? Den kommer vara konstant lös i magen resten av livet och är dessutom så kroniskt gravt deprimerad att den alltid kommer hasa fram och hata människor utan hopp om bättring. Utnyttjar du din ångerrätt och köper en radiostyrd bil till ditt barn istället? Eller tar du hem den stackars hunden ändå och försöker ge den ett så drägligt liv som möjligt, Julia? Har du barn, Olle? Ja. Ja. Hur många barn? Två? Ellen är 11, Jack är 3. Mm. Det var två. Jag tycker Olle får svara först, för han har barn. Ja, men Olle? Ja. Tycker du det? Ja. Jag vill veta vart den riktiga föräldraribban ligger. Så lätt radiostyrd bil, alltså... Ja, för det var det jag tänkte säga. Aldrig att jag skulle dra hem den där hunden. Ja. Ja, bra Julia. Men jag tänkte att det var så här, jag kanske bara kände så för att jag inte har barn. Och att det, nej men, och också så här, det kan ju inte både vara en deprimerad mamma som är lös i magen och en hund som är deprimerad och lös i magen. Ja, alltid! Alltid deprimerad, alltid lös i magen. Typ, ja. Nu. IBS. Va? Nu? Du ser inte så depp ut. Om du löser magen, det vet jag inte. Men... det kan du få se sen. Men... Okay. Har du hört talas om The Sad Clown? Jo. Där inne gråter de. Jo, visst. Fast jag tror inte det. Du och Wahlbeck, på insidan gråter ni. Så ledsen. Men är du ledsen nu, Julia? Nej, inte ledsen, men jag är så jävla deppig och trött. Är du? Jag tycker... Över. Okay. Allt!
allt. Men har du, har du aldrig hittat riktigt, någon medicinering som har funkat? Nej, men jag äter den nu. Jag testar fyra olika. Men den vilken, jag äter, vilken äter du nu då? Nu äter jag Duloxetin heter den. Men jag tror jag ska gå tillbaka till min första. Vilken var det då? Den heter Venlafaxin. Den var väldigt bra, men gick upp har i vikt. Har du testat Fluoxetin? Om jag har det. Mm. Ja, gud, fick panikångest varje fick dag. Fick du? Okej. Okay. Mm. Mer gott snack alldeles strax. Är det så fel att slänga alla sopor i brännbart? Mm, lagom. Nej, men nej. Ja, nej. Är det så fel att slänga alla sopor i brännbart? Ja, nu för tiden. Ja. Ja. Är det så fel att fuska på en tenta om man är säker på att inte åka fast? Nej. Är det så fel att ta en springnota från restaurang med otroligt dålig service? Nej. Är det så fel att skoja om en kort killes längd? Nej. Är det så fel att av ren nyfikenhet läsa sin partners e-post? Ja. Är det så fel att knuffa ner en kompis eller poddkollega i vattnet utan att veta ifall den har mobilen på sig? Nej. Är det så fel att sjukanmäla sig på grund av bakfylla? Nej. Är det så fel att använda en handikapptoalett när vanliga finns lediga bara för att det är skönt med lite utrymme? Nej. Det gör jag jämt. Men jag har ju, jag tänker ja, men att klaustrofobi är ett handikapp. Och så bättre speglar på de toaletterna. Ja. Är det så fel att ragga på en kollega vars förhållande verkar knackigt? Nej. Är det så fel att trampa ihjäl en hjälplös liten geting? Nej, eller hjälp. Alltså, skadad tänker jag då. Nej, tvärtom. Hundvalp. Nej, men det är lite fel. Julia Lyskova, mycket väntat. Inget är fel. Inget är fel. Du skröt ju också innan om din höga moral. Ja, men jag har hög moral, men det är så att skoja med kort killes längd gör ingenting. Fuska på en tenta. Spelar ingen roll. Sjukanmäla sig på grund av bakfylla. Ja, varför inte? Okej, okay, inte varje dag. Knuffa ner en kompis i vattnet. Inte don't mind if I do. Nej, men det blir dyrt. Man får ju betala mobilen sen. Att ragga på en kollega vars förhållande verkar knackigt. Där lät det så här. Ja. Charlie Gustafsson får passa sig. Eller Amy Diamond kanske. Nej, men flirta. Jag tycker man får flirta med alla hela tiden. Mm. Och jag gör inte det, men man får. Sen, det får inte bli fysiskt. Då är du inne på otrohet. Det får inte bli ros. Emot. Ros? Mm. Ros. Vet du vad det är? Vad det betyder? Köttros. En skortning som ibland används på Grindr. Runk och sug. Runk och sug. Nej, det är absolut inte. Men någon liten hihi, blink. Jaha, det får inte bli ros, men det får bli tihihihi. Ja. Okay. Ja. Ja. Då vill inte Kristoffer vara med. Han vill bara ha rosan. Helst bara inget, ros. Inget, ja. Inget. Gillar du ros, inget. Olle? Alltså. Ja eller nej? Ja eller nej? Är det så fel med ros? Ja eller nej? Är det fel med ros? Nu? Ja. Inte här alltså, men alltså. Nu, men då säger jag ja. Du har tackat ja till att spela en mindre roll i en helt ny tv-serie där du ska spela huvudkaraktärens kärleksintresse i ett par avsnitt. Du har läst delar av manus och känner att det här kommer bli en riktig jävla pangserie. Men det visar sig snart att den som ska spela huvudkaraktären är ett gammalt ex till dig. Det har gått 5-6 år ungefär sedan du gjorde slut. Och det slutade verkligen inte bra. Och det är tack vare dig, Olle Sarri och Julia Lyskova. Du var otrogen flera gånger och ett riktigt as. Tanken på att träffas överhuvudtaget känns ärligt talat sådär. Tanken på att jobba ihop känns ännu mer sådär. Tanken på att då hångla med honom framför kameran känns skitdåligt. Du berättar det här för din agent och säger att du måste tacka nej av den anledningen. Men några dagar senare ringer hon agenten då och säger att hon har dragit några trådar så att produktionen erbjuder sig att sparka ditt ex från huvudrollen för att du ska kunna få med istället. Tar du erbjudandet, Julia fucking Lyskova? Alltså så här, om det är så här, det står mellan dig och ditt ex och du kan välja, men det här är ju, varför skulle man försöka få bort den om det är man själv som har sårat den? För du skäms så fucking, du kan inte se honom i ögonen igen. Nej. Det kan du inte. Du låg med hans far. Jag vill inte prata om mitt privatliv. Du gav hans pappa ros. HIV. Ja. Ah, nej! Oh, yeah. Du gav honom HIV. Kristoffer, du ska alltid dra det för långt. Nej, men jag, Så det ligger lite jobbigt att ses. Pappan är illa däran dessutom. Ligger på hospice. Oh, gud, Kristoffer. Du... Vadå, är det en stor serie? Alltså, du känner det här kommer bli liksom... Det här kommer bli... Det är nya Saltkråkan. Inget jävla Amy Diamond piss, utan det här är liksom... Nya snabba. Alltså, det är nya Saltkråkan.
Nya Saltkråkan. Vad är det för heta scener i den? Det ska ju spegla Sverige så som det ser ut idag. Vuxna Sverige. Oj, oj, oj. Det är det. Oj. Och har inte farbror Melker och Tjorven alltid haft lite energi? Nej, men alltså gud. Nu får du sluta freestyla. Okay. Det går inte. Det går inte när du gör det. Jag säger nej då, fan. Du säger nej, du gör inte. Nej, till vad? Nej, till att ta den där jävla rollen. Du tar inte rollen. Nej, inte om jag måste. Alltså jag jobbar heller med mitt ex och skäms. Men om det står mellan mig och mitt ex. Och jag. Då går du hem och liksom bara till Ante där burkarna igen och lägger dig. Ja, och så skönt att vara ledig. Ja. Nej, då får jag väl fan säga nej då. Olle, Sarri. Det här tycker jag är svårt. Jag tror inte det. Det är han som gjorde Lasermannen och Jakten på mördare som regisserar. Upp till kamp. Ja, jag vet det. Marcy Man, ja, men Mikael. Det där, nej. Kommer den bli stor i USA? Förmodligen. Ja, det kommer den. Ja, det kommer den. Det kommer det. Ska du nu börja? Du har ju redan... Jag kanske inte visste alla detaljer när jag svarade, Olle. Jag förstår ju heller inte varför vi inte kan liksom prata om det här. Pappan är på hospice, som sagt. På grund av ja, just det. HIV och hela... Nej, det går ju inte då. Mm. Men jag tror att jag... skulle kontakta mitt ex och säga vet du vad som händer? Mm. Det tror jag. Mm. Får vi det i det här dilemmat? Nej. Vad tror du? Ola? Nej, det tror jag inte. Svaret är nej. Ja, men då tar jag rollen. Så jävla märkliga dilemma. Nej, det gör jag inte. Du tar den inte. Spännande. Och Vardagsfilosofiska rummet kom. Sänds ju live varje torsdag vid 4. Släpps som podd på fredagar och finns också som YouTube-serie. Var det ett skämt? Nej, det är inte för sant. Vadå YouTube-serie? Det här är inte filmat för YouTube. Jo, det är det. Jo. Men varför du måste ju säga men, det? Julia, det är tre kameror. Jag sitter och bresar med benen och pillar på min snus. Snälla, jag sitter och tar mig på brösten och äter banan. Ser vi det också? Det är vi ser inte det. Ni, men våra 5 tittare på YouTube-kanalen kommer att se det. Vill du höra fler kända personer utsättas för ännu fler vardagsfilosofiska och etiska dilemman, så kan du bara klicka på länken här nere. Hej då!